Får vi köra bollar? Vart långt då? Det är klart att vi får köra bollar. Men alltså vi måste ju splitta upp det. Finns ju inget ställe som är uncontested. Jag kör lonely. Jag drog ballers här. Okej, okay, jag kör Mexico. Nej, men det är ju challenge lonely. Men jag drog på bollar. Jag driver kappa, XD. Men åh, det är ju challenge för fan. Jag kör snipertornet. Alltså skit i bollar. Bollar är för enkelt. Men vad fan är det du ser? Ja, men kör lonely alltså. Eller framåt. Är det en det kommer ju... Oh. Är det folk här på riktigt? Oh. Fick axeln då. Vi får en skåde. Okej, jag landar snipertornet. Och det är fick två. Fick axeln ner tornet. Fixa inte ner mig i tornet. Fixa axeln. Jag är ju i tornet. Jag har inte ens landat. Det är ju någon här nere. Han är här nere. Pickaxe honom. Oh, nej, han har shotgun. Han har shotgun. Åh, oh, fuck. Vi måste gå fram till. Nej, jag kommer! Nej! Jag kommer dö. Det ligger en shotgun här också. Jag gömmer mig. Jag hoppar ner! Oh. Det här var ingen bra idé. Jag tänkte köra snipertornet. Inte att vi alla skulle hoppa snipertornet. Alltså, droppar ju två andra där också. Han kommer att bygga helt psycho när jag drumgun och gick för pickaxe. Kommer ni kunna ta hans kort då, Vader? Nej. Han pickaxar ner snipertornet. Gör han? Han läggs bara rim. Hans kompisar kommer med. Rim. Oh. Fett lätt. De krigar ju. What the fuck? Vilka tryhard som går fucking lonely i squads. Det gjorde ni också. Hjälp! Jag tror han jagar oss. Åh, han bygger upp där. Åh, oh, nej. Splitta! Ja, det var Zubo bredvid. Jag trodde det var Zubo. Han jagar! Vilken jävla tryhard! Vi tar turret nu! Ja, vi måste köra. Han håller från en pickaxe. Han droppar ett medikit. Jaha. Du har fucking sniper, droppa bort. Det är någon... Jag tänkte om vi skulle köra nästa game efter det. Det är någon stream sniper, eller? Det är jag. Jag är inne på mobilen. Visste ni inte? Asså. Vem är det? Jag vet inte, jag är så jävla... Det är en stream. Nej, det är gliders som är bra. Vänta, är det en scalper som inte är mer? Ja. What the fuck? Loran! Vilken legend. Pals, kan du se dem? Var är de? De skjuter ju på dig, är du blind? Jag märker det. Ni vet den här no weapon känner jag. Bob springer upp med sniper. Nej. Jag tänkte om vi skulle köra nästa game. Vet du han som var... Lorenz med Zeta. Ja, det är en som heter Lorenz 69, Alex Street. Oh. Det är Street Sniper. Alex, vi pickar. Jag skojar. Ni är teama så ni blir bannade istället. Jag är ganska bra på snäppet. Asså, asså, sjukt idag. Vänta, döda någon som var i Lonely? Jag tror han dödade en av dem. Vilka broder. Var det han då? Alltså, varför hoppade vi alla snipertornet? Det är ju den sämsta vi kan göra. Aj. Nej. Young Bob står med sina vapen. Men vi måste köra, alltså vi måste... Var landade du? Mexiko? Ja. Bra på där. Ljug inte. Enda låren som kommer döda hela lobbyn. Subo, varför går du dit bort? Nej, men den här grabben med vapen gör. Han skyddar mig. Han dödade jag åt det. Asså. Hitta en buske åt Alex istället, det blir bättre. Ni båda har medkit och redeploy. Just det, jag har fan glömt bort att de har tagit bort kanonerna. Har de inte alls. Ja,
har de inte. Inte på alla ställen. Det finns i... Jag kan marka. Det finns vid Leis. Där. Ja, det var det jag tänkte marka, men jag kunde inte marka. Det finns här uppe. Jag kan inte gå och marka, det gör jag inte. Och det är ju ett byg. Det finns väl på något annat ställe med, väl? Jag använde en kanon idag faktiskt, för jag behövde rotation i Half-In Half-Out, där uppe vid Lacing. Det är ganska kul. Alltså vi måste hitta impuls och skit. Mm, vad fan är planen då? Vad gör vi? Vi måste... Hallå, hinner ni ta en bobskort eller? Fan, 5 sekunder. BB. Det var fighter bort, jag vet inte om kanske. Det hade varit dröm om han kom tillbaka med årets grejer typ. Vi får ju använda traps. Jag har ingen. Oh, nades. Nästa. Skål. Vi måste ju få en shield. Det är det. Bandage. Finish. Oh, slurp. Let's go. Easy win. Adrian, ja. Han är sjuk. Det är bara för... Lagga. Oh, här ligger en trap. Akta den. Yes. Oh, infos. Let's go. Minis. Nice. Det laggar värre på 144. Zonen. Oh, 815 i mats. Ja. 5, 3, 4. Oh my god, en fullscreenage! Jajamän! Nu är det som gäller. Tjena gran. Vi kör challenge. Nej! Vad är detta blir easy? Tidigt på. Man kommer i skriften. Ja. Det är skulltrooper! Det är skulltrooper! Nej! Han droppar skit. Ah, det är så sjukt! Den är skriven. Kan du inte droppa mats också? Låren som fucking bramsling. Jag har kontakt med dem, Ostron. Kalla vad Ostron skrev. Ja, jag ska svara på det. Vad sa du? Gege. Kom igen då. Den fan är Shark. Det är jag. Okej. Okay. Visst ni, jag är sponsrad av Face. Kanske bara hitta det. Jag behöver betala dem 80% för på samarbetet. Gappa. Capellino. Alltså den här fucking kycklingen. Jag älskar såhär... Den håller typ en sked och en sån spade alltså. Vad? Oh, det är vevat bara. Ska kocka den? Oj. Ej, shit, jag vet inte om vi kommer kunna klara det här. Det är 27 pers kvar nu. Det här är ju fucking mer än... Vad heter det? NAS World Cup.
Det kommer, Alex. Alla, bort den där skulltruppen, vi behöver bodyguard. Oh, stinks här. Tänk om det är vi mot honom i slut. I slutet. Är han efter er? Datachip. Kan inte ta den. Datachip. Är han efter er? Atlantis Squad Screams, TG. Ja, minus i retail. Och impuls. Ni kommer bli kickade från game. Minus. Kan du hålla? Ja. Nu blir vi mer såhär bara team. Den är inte jättekul. Asså, asså. Det blir fan lacklätt alltså. Det finns kanoner i block. Sätter i den, så ser ingen ner. Förutom ert huvud. Airdrop. Ja, hur fan, eller vi måste vänta ut. Det är olotat här. Psyk. Det är en snubbe där. Nej, det kommer. Nej. Det är skulltruppen. Vänta, man kan bara hålla sex lika. Ja, kan du hålla sex? Eller håller du impuls? Jag håller impuls. Jag drar på tre stycken här. Var han på riktigt? Jag tror det är han som är skulltruppen. I chatten alltså. Kul grann, kul, kul. No gun, vet du vad gun betyder? Ja, eller hur. Det är som att säga att vatten är mat. Ja, men typ. Vatten är mat. Alltså, det här är fucking skådskrym, så jag skojar inte. Oh. Tredje cirkel stängs, då får man börja fighta. Nej, vi behöver den där skulltruppen. We need them backups. 9-4-7. 6-4-4. Jag nej, skriver Lorenz. Heter det Washpop? Fuck, jag trodde det var Lorenz. Han heter ju Lorenz Ingen, den här grabben, alltså. Min nya låt kommer nästa fredag. Åh, oh, åh! Oh. You have to go away. Åh, oh, jag fucking varit subb i då! Tror att han inte kommer skjuta på dig, Alex. I'm third lane! Fan, ni kämpar skott, oh jävlar! Han har fått tag i det, vi snarare. Vi måste vara högre upp. Vi måste upp här. Vi måste ha en skulltrupp. You need to be at the highest point ever. Fuses? No building challenge är absolut det svåraste. Åh nej, de då vapen. Ja, det är precis sant. Men ändå, vad fan ska du göra? Oh, no building, no gun. Då måste man ha... Här är ju bästa sitt. Alltså, vi sitter här. Då kommer vi fan komma för oss nu. Resetta allt så kan de inte äta. Resetta allt så kan de, va? Man kan inte, om man editar allt det där inne, då är det som att det är ens egen vägg. Wow. Så, jag vet, i POG. You are so cool. Alltså jag vet POG, det är ingen nyhet, det är, jag är 100 IQ. You are so nerdy. Jag är 5 miljoner IQ. Miljarder. Miljarder. Åh nej, de är här! West, kolla! Åh, oh, fuck. Fortis. Is... Geyser till vänster. Ja. Geyser. Åh. Han drucker. Jag är 100% att det är Skybase uppe i luften. Vart? Oh, ser du inte strecket där uppe? Ja, det är en zipline. Åh, airdrop. Det är fan impulser i den där. Alex, kasta granater på airdropet. Åh, oh, nej. Alex, du kan fånga airdroppet. Vi tar den? Ja, det kan du. Nej! Det är fisk där. Han kommer!
Nej. Nej, det är jag. Har inte en där. Han tog grisen igen. Nej, han kommer till dig nu. Eller jag fucking landade på mig. Kom igen, Sumo. Jag fick inte packade dig. Ja, nice, Alex. Det är bara kasta mig. Låt dem ta den nu. Alex, kasta nades på den. Splitta med då. Kasta nades på. Åh jävlar vad du fick back, Alex. Jag fick lite brick i alla fall. Vad fan är den skull trooper? Shit, vilken edit, Alex. Åh nej. Åh nej! Ja, oh, men alltså, du har lagt en jävla fucking brick-skit här ju. Ja, en rift. 149 liksom. Håll väggen. Precis vad ni lade. Ey, ta turretet. Det är fan nice. I slutet. Är det ett vapen? Nej, den får de väl. Ja, oh, det var två big pots. Jag vet inte. Vissa landade. Vart fan är det skott? Åh nej! Alex, det är dags. Jason. Shadow Bobbles. Åh nej! Åh nej! Åh nej! Åh! Nice. Åh nej! Är det Death Run eller? jag droppade min fucking, vad heter det? Riderbug. Åh nej! Jag håller på Subo fan. Spränger runt ditt fram. Du var jag stinks! Monka. Jaha, Sumo lever. Åh nej. Jag har Sumo i min bror. Vart är den skall, tror jag? Men alltså, vad hjälper? Splitta redeploy. Bygg en bas! Upp där. Mitt av zon. Mitten av zonen. Men det är ju 50-50 nästa. Åh nej, någon droppar över oss. Ajajaj. Hallå, bom, är det en av World Cup bom, eller? Hallå, svara Stinkies till moving. Subo. Ja? Du borde droppa typ 3 Stinkies till Alex. Så att han också är så jävla nice. Ge mig medkit. Eller att ge dig. Här, vänta, vad gör jag? Här. Ge mig medkit. Och det är launchpad. Får man använda turret, eller? Ja. Det är ju räknas inte som en gun. Shit, det är en squad north som kollar på oss alla tre. Vapen är någonting man håller i och skjuter på. Man håller ju inte i turret, man sitter i. Ska place en turret, eller? Extra om det är Subo. Ja, vi kör utan då, bara för att så att det inte flottar. Det kommer alltid finnas någon som bara... Vad gör han då? En nade så är allt nere där. Oh fuck. Ja, vi måste gå runt vänster. Han har precis lärt sig 90. Det där är skulltruppen eller? Oh my god. Nej. Nej, det är det inte. Akta med sniper. Fan, jag har ingen redeploy, det här är sämst. Nice. Vad är det här för spara? All vår scrim träning har kommit. Det är ju därför jag är bra i late game scrims. Undviker alla. Bara få placement. Alltid stinks. Och här, vi har så nej. Akta en bow där uppe. Alltså, vi är ju fucked när de... They stay moving. Nej, inne i zon. Bara chilla. Så. Nej, det kommer en south! Skojar du? Han är jättebra. Säg inte att de är fyra där uppe. De är fan deras. Nej, det är ju två lag som lever. Det här är deras. Knocked out. Oh. Fast det är dåligt. De sista lagen ska ju dö så sent som möjligt. Inte innan moving. Eliminated. Den blir jobbig. Åh nej. Jag kommer äta trappan. Det är 2v2v2 tror jag. Åh, den är precis här. Oh, she-dog. Ska vi gå för height, eller? Har du mätts den, eller? Vilken mätts den? Jag springer. Jag hankar.
i stress. Såja. Vilket nära han var. Det var dom, Nathan. Okej, okej. Ej, en knocka där. Det ligger en knocka där. Vilken jävla flawless rotation. Sätt dig på skin, Subo. Det med det här skinnet. Ingen ser någonting. Såja, Alex. Lithium farming. Det är två kvar. Det är två vid två. Ni måste spara era stinks. Vi måste hit, vi måste ta hit. Oh fuck. Det är för sent nu. Bro, för sent. Alltså ni måste spara era stinks tills det är alltså så liten zon så att de inte kan röra sig. Åh oh, nej. Ja, så är det kritiskt. Fast det är två moving still. Det här blir svårt. Aj. Du har inte tillbaka, Alex, tillbaka. Ey, lucka! En kvar. Stinkan. Vänta, chilla tills den blir mindre. Vad för resten är det? Jag vet inte. Nej. Nej, jag har lärt han inne. Impulsa ut han. Kom ihåg att du har den. Ja. Vänta tills den blir mindre så att det blir lättare. Vilken möts du? Shit, han har fotbollskin. Alex, du har 700 möts. Du kan ha height. Big metal, big metal. Oh my god. Åh oh, nej. Det här bodar inte gott. Aj, aj, aj. Nej, men det är easy win. Chilla. Hej då. Nej. En gång till. Skicka det. En gång till. Vem healoffar då? Det är snart sista. Du har medkit. Ja, det är fan 40 sekunder kvar. Vad fan är det då? Han har inga mäts under oss. Nej. Impuls. Overbilda. Men de har bara 400 mäts kvar. Ska vi försöka boxa in den och stinka han? Ja, någon får boxa in. Alex, boxa in då. Du kan Subo kasta stink. Droppa den stinket sen, Alex. Nej, men vi håller bara. Han försöker komma upp här. Vi håller bara. Håll high. Jag försöker bli senare med. Yeah, yeah! It's win! Han hade 5 HP! It's win! Gonga, gonga, gonga! Woo, let's go! Hey, yo, YouTube! Ding, ding, ding.